Varje sommar reser Frölunda HC till Bohuslän för Strömstad Hockey Classic. Matchen mot Leksand och Färjestad väntar i miniturneringen. Vi börjar helgen vid mötet för den ena powerplay-uppställningen. How's the feeling between the first from Tuesday to Thursday? You feel the practice? How was the difference and how you talk between the practice? Both sessions we had pretty good attack, moving the puck well, so I think that's just the key for tonight too, that just find a rhythm and then we take it from there. When you have been and Jerry can really attack in the golden areas and really take control of the situation. It's pretty simple, honestly, like just overman them. You know, if there are two guys down the corner, we need to be three. And if there are three, you can probably even creep shorter. Yeah, come closer. But exactly. We overman them, we try to take the puck back. If we start to think, we need to hold our positions, that's when we're not going to play our support areas. Till den där riskrevår på den där gör det. Lite bra där gör det. Grym support. Yeah, it's a little bit tighter, it's a little bit not so much space. But this is where you guys gonna get the goals. I mean, if you're there, it's gonna be a little bit less time, but you're gonna get the puck more often in good areas to score. If we always play up here, etc., then it's so easy to keep us on the outside. Those rebounds and when chaos starts, that's when you guys gonna get your chances. Först ut, match mot Leksand i Lions Hov. För Max Friberg är det första matchen som lagkapten i Frölunda. Okej, kör vi. Tillgänglighet, hårda, bra passningar. Får vi fart i spelet också. Det blev en tuff start för Frölunda i denna säsongens första träningsmatch. Leksand blixtrade till och gick till 2-0 på 4 minuter. På Lindholm och styrningen i mål. Oskar. Larik hittar upp till Weidemo i mål. Weidemo med passningen över till Arvid Elias. Elias som faktiskt var eller blev matchens lirare i matchen igår. Men allt skulle bli bra till slut. Gustav Rydahl gör på det där sättet och riktigt fin passning till Öberg. Och här är pucken i mål. Det kommer in alla istället åt andra hållet i mål. Ett väldigt väl placerat skott där från innarna. Och då har vi 2-2. Nissen. Och så med sig båda sina kedjekamrater och den pucken i mål. Vi har ett Frölunda som har vänt matchen efter den här väldigt starka inledningen som Leksand hade. En passning över mot Lindroth. Hade med sig både Öberg och Borg och där kommer målet igen. Rejäl puss som Frölunda har fått här med bra spel och extremt bra passningsspel hela vägen från egen zon. Passningar ner Lindberg försöker hitta in mot Öberg. Skottet från andra hållet i mål. Frölunda vann matchen med 5-2. En bra start i Strömstad. Jerry Innala hade en fin kväll med 2 fullträffar. Ansvarig för turneringen i Strömstad är Daniel Olofsson.
Han har nu drivit det här projektet med framgång i 10 år. Det är en riktig hockeynörd som styr skutan framåt. Ja, men det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja. Är det så att ni vill köra ner dem så hade ni gjort oss en jättetjänst och så kanske bussen hämtar er efter, kanske bussen hämtar er där. Ja, det är jättekul faktiskt att det blev en klassiker. Vi döpte det efter en sak i klassik och första året är ju lite kaxigt liksom, men det blev det. Så det är jättekul, 10 år senare. Nej, för det första så vi tycker ju det är kul allihopa som gör det här och sen får vi ju jättemycket jobb från Lions Hockey här med massa folk på, runt matcherna och sen har vi sponsorer som liksom, vi är samma gäng. Det är liksom det som är otroligt, vi har varit samma gäng i 10 år, exakt samma sponsorer, hockeynördar som sponsrar mig, eller oss, så vi kan göra det här. Som egentligen kanske bara får uppmärksamhet 2-3 dagar om året för allt det här slitet. Så att, det är roligt, vi är exakt samma gäng som har varit igång hela tiden. Så det... När du är här på matchen, känner du dig som en riktig general då? Nej, det kan jag lova att det känner jag inte. Jag känner mig som, jag springer som en yr höna. Inte general, det gör jag inte. Nej, det gör jag inte, men jag... Tyvärr så kan jag inte slappna av och se hockeyn, hur man springer och grejer med allt annat. Så att, men det gör jag ju. Jag är ju hockeynörd, jag åker runt och kollar på hockey sen. Det får bli sen. Du har en cool coach. Jag kommer ihåg när jag skulle göra debut i delfinen och åka ut genom björnen. Björngapet. Björngapet. Du, det var ganska laddad. Jag vet inte, jag tänkte att jag åker igenom sargen. Om det behövs. Jag känner mig helt oslagbar. Vad gjorde mitt första gång jag skulle göra med den där björngapet? Samma, vad gjorde du? Nej, men jag körde klubban så här. Jag fastnade. Du tvärtom. Det är burra. TNT! TNT! Framförallt det är en blåsfisk. Han har så stort tandskydd. Det var jättestort tandskydd. Vi hånar den enda som har spelat så. Ja, 2 matcher i division 3. Många bra. Jävligt bra. Hur många bra gjorde han? Han gjorde några landskamp också. Jag tror han gjorde något på Kanada och sådär. Så. Det var väl ändå okej. Okay. 2 matcher så tror jag faktiskt... Jag hoppade in i den ena att jag fick spela också. Nej, det var division 1. Var det tufft? Ja, det var ju Bergnäs i AIK Bike. Kalix borta. Nej, det Färjestad, rivalerna från Karlstad. I en direkt turneringsfinal på lördagen skulle det visa sig bli snäppet för tufft. Frölunda förlorade matchen med 3-2. Men istället för att fokusera på spelet ska ni nu få hänga med och lyssna på hur snacket i båset låter under en match. Vi åker med Roger Rönnberg. Kom igen boys, come on boys, come on boys, pika! Nästa byte, Gurra, Max, Öberg. Kom on, Kalle! Ja, vi har Hedström nästa. Ja, vi går Hedström. Nej, vi får inte gå. Feedback. Hej, Öberg, gå här. Quick, act offside, act offside. 4! Ja, nu har vi dem, come on! Hej, forwards! Jag känner bara så här, vi behöver gå från att vara okej till att vara lite jävla förbannad, lite arg, ta på känslorna, vinna den där kampen, vilja ha den där pucken, göra det där lilla extra, är ni med? Det kommer inte. Gå till er själv och börja pusha nu, kom igen nu boys! Vi äter upp de här om vi hittar det. Vi börjar vinna kamperna, kom igen! Va? Jag har aldrig varit med om någon lea. Ta in 2 skär och sen in. Bra byte, Otto! Estrom, Hasa! Bra Hasa! Bra Eddie! Ja, kom igen Estrom. In och kör! Lås ut! Borg! Kling! Borg! Han har mycket såna här jävla barnsjukdomar. Jag ska faktiskt flytta på han från den kedjan. Han behöver få en liten. Bingo!
gången där. Nu tar du en jättebandysväng ner i hörnet. Du ska få bort till stolpa och hem. Nu räddar Born ett mål som ska vara på dig, Anna. Är du med? Sen där uppe på blå. Håll tag i pucken. Sköt fast smättaren. Är du med? Spela. Backcheck, backcheck, backcheck! Med det stänger vi butiken för idag. Eller just det. Först ska vi titta på Frölundas mål från matchen. Tack för att ni tittade. Men det är långt för att byta två Frölundaspelare. Hinner byta när Folin kliver upp och säger stopp till Forsell. Friberg istället åt andra hållet i mål. Gustav Rydahl. Vem är det som gör det målet? Ja, det är Gustav Rydahl. Där en snabbare först på den bakom mål. Innala och Born i mål. Fint mål. Ja, riktigt fin levererad passning här från Innala som hittar in till...